You can eat the cigarette. You've got the puff. So excited for puff. Excited for puff. It's a nice puff. Jag vill fråga er, vad var det som ni drogs till i den här serien och era karaktärer? Hanna, jag börjar med dig. Ja. Nej, men det var väl faktiskt ganska mycket det här mörkret som är i serien och mörkret i karaktären också. Att det är mycket, ja, men, ganska mycket ångest och ångestladdade saker, det tycker jag. Jag tycker det är utmanande och spännande och sen känns det som att det är viktigt att få berätta sådana historier också. Alltså jag drogs till att allting känns väldigt sant i den här berättelsen. Det är det som jag slogs av när jag läste romanen första gången också. Att det här är ju saker som är väldigt dramatiska och det är väldigt stora saker som händer. Att en tonåring blir häktad för liksom mord. Mm. Men det grundar ju sig i saker som sker i vår tid hela tiden. Och den liksom igenkänningen i att så här, det är precis i den tiden vi lever i idag som speglas i den här berättelsen, samtidigt som det är en liksom personlig kärlekshistoria och allt vad det är. Jag tyckte att det fanns så många lager i den här berättelsen. Det var som att det var någon som frågade mig, ah, men är det liksom en tonårsserie? Eller är det så här, och jag minns att jag bara, gud, jag vet inte. För att det är liksom dels det, men sen är det också crime och sen är det också liksom säger någonting om vår tid. Och det är så mycket i de lagren. Mm. Till många. Ja. Verkligen. Nu när ni har filmat, är det när man känner ni Jenny då från ert eget liv? Vad är det som har att ni igenkänner från när ni gick i skolan, alltså situationer eller erfarenheter från den åldern? Är det mycket som ni känner igen i det ni har liksom spelat och filmat? Jag tycker att personligen att störst av allt, det finns extremt mycket igenkänning. Mm. För att inte just kanske vissa scenarier, men jag tycker att störst av allt är så realistisk och liksom authentic att det går att relatera till allting. Även om man kanske inte har varit med om det så tycker jag att den här serien verkligen målas upp på ett realistiskt sätt. Så att det tycker jag verkligen. Mm. Okay, jag har ju aldrig varit så festig av mig som tonåring i alla fall. Så hela det här med stora fester och allt sånt, det känner jag väl inte igen mig jättemycket. Nej. Men jag kan ändå känna igen mig det här med, ja, men så här, lite det här, duktig flicka lite som man gör där. Mm. Det tycker jag verkligen att man känner igen sig. Speciellt, ja, men i min klass där jag gick, då var det väldigt mycket så här betygshets och att alla ska vara bra liksom och så. Så att det kan jag verkligen så här känna igen. Men också så här hur folk pratar. Mm. Det är ju så naturligt allting. Mm. Att det, ja. Tänker du på naturliga? Ja, alltså. Jag känner ju, alltså jag och Samir har ju väldigt olika uppväxter och erfarenheter. Mm. Men just det här utanförskapet som jag tror alla liksom känner under sin uppväxt när man håller på att hitta sig själv. I att just det här att man som ung och framförallt kanske under gymnasiet är i så många olika världar hela tiden. Att man är i en typ av klass när man är på skolan med vissa människor och sen är man hemma med en annan typ av människor. Och att hela tiden manövrera sig i de här olika rummen och så här är jag den här personen och nu ska jag vara så här och här måste jag använda det här språket och så. Och det kunde jag liksom förstå hos honom. Det har varit en lång inspelning med många scener och det har varit väldigt mycket olika typer. Men vilka var de svåraste scenerna, Hanna? Alltså jag har två stycken är ju svåra. Alltså den ena är väl så där avsnitt två liksom. Majas sammanbrott eller vad man säger så. Det tyckte jag var svårt bara för att jag är så här, jag skriker aldrig som person. Alltså det är inte så här när jag blir skrämd, jag bara så här, oj. Du är en sansad person. Precis. Tror man. Nej, men det var jätteutmanande. Jag grät när jag såg den scenen. När jag satt och tittade på dagstagningarna. Mm. Så att jag förstår att det kändes så väldigt. Och sen men vissa scener med när vi spelade in Maja och Sebastian. Där, det var utmanande. Mm. Men att det är så tungt ämne liksom. Mm. Så att det blev ju liksom, jag tror vi gick runt och grät hela dagen. Det hemskaste för mig var att när man väl var i det och spelade det. Att då uppenbarade det för mig att så här, det här kan ske på riktigt. Det här, det är en, alltså det finns personer som gör det här på riktigt. Mm. Och det tror jag berörde mig mest. Att så här,
att jag liksom spelar det här nu, men att jag kan inte förstå att det här kan hända på riktigt, att en person kan göra så här eller vara så här på riktigt. Och som jag sa, med hela hur verklighetsrättvist det är liksom, så tycker jag att det kändes så som det skulle göra, tycker jag. Att det kändes vidrigt. Mm. Det kändes, man grät efter varje scen. Men också hur hela teamet och hur vi jobbade. Allting var väldigt koordinerat och rättvist för oss också. Mm. Och du då, Hanna, alltså för dig som blir utsatt. Alltså, ja, men alltså det är ju jättehemskt att vara med om. Och jag vet att så här, det här var ju typ en av de sista dagarna som... Mm. Så jag hade, så det var ju någonting som var lite så här, att det fanns ju där i bakhuvudet hela tiden, att det här kommer komma snart. Och det var liksom, det är ett väldigt tungt ämne så, och det märktes på sätt liksom den dagen, att det är så här, ja, men idag händer det liksom, för alla var lite dämpade liksom. Och ja, verkligen, alla, det var väldigt tyst på sätt. Mycket tystare än det brukar vara. Mm. Och så var det också så här, efter lunch så tror jag att vi bara gick iväg och typ satte oss lite för oss själva och så här bara, alltså nu, det är nu vi gör det här. Och det, men det som också var skönt, det var att vi hade typ, ja men hela den scenen från att de kommer hem liksom, från den här middagen och så, allting som sker där. Att det gjorde sig bara ett svep liksom, kronologiskt också. Det kändes också väldigt skönt. Ja, det var väldigt skönt. Så att det blev som ett flöde i det, och så att det blev rätt också. Att det fanns en, det låter jättekonstigt att säga, men att det fanns typ någon form av logik i det som skedde, och att man fattade var man var någonstans på ett annat sätt. Och sen när de sa tack, vad hände då? Ja, då var det mycket tårar. Jag grät ju hela tiden under också, så det var ju så här, jag bara fortsatte gråta liksom. Ja. Och sen när det var liksom tack för hela den dagen, då tror jag att alla i så här teamet stod och grät också. Ja, det var en tyngd som bara... Ja. Men det tycker jag, det är det som är så bra, att jag tycker det är respektfullt att hela den dagen kändes så. Mm. Och där tror jag också att något som känns bra med att göra hela den grejen, fast hur jobbigt det än var, och att liksom tänka att gud, det här händer på riktigt, är att jag känner mig ändå stolt över att jag får vara med och spela någonting som, något sånt här som jag tycker är så viktigt att vi pratar om i vårt samhälle. Ja. Och då... Det kändes väldigt annorlunda, men det kändes också intressant att få spela the bad guy i hela den, den grejen. Mm. Eller spela liksom, vad säger man, om man inte är offret så är man... Förövaren. Exakt, men spela det för att dels få en ännu större förståelse i vad våldtäkt i en relation innebär och sådär. Men alltså det kändes otroligt så här viktigt, och nästan som att så här, ja men jag har fått den här gåvan att få berätta det här liksom. Mm. Vad var svårast för dig, William? Har du någon scen som... Alltså... Landet. Ja, precis. Jo, men den var svår. Det pratade vi om den dagen. Den här liksom grejen på bryggan. Ja. Den var skitsvår. För det är ju några få gånger som Samir verkligen säger vad han tänker. Mm. Så mycket av hans karaktär går ut på att han håller inne och han upprätthåller någonting för kanske främst Maja. För att det finns en liksom distans som man liksom inte kan rå för. Men där, det är ett ögonblick där han bara släpper allting. Och det var svårt, just för att det skulle vara en aggression i det och en känslostyrdhet i det. Samtidigt som han är ju väldigt välformulerad i det. Och det är som att han håller ett brandtal samtidigt som att han bara exploderar i aggression. Så det var jättekul, men skitsvårt. Jag skulle säga att det är också två grejer. Dels... Det första är väl att de scenerna, eftersom att jag skulle spela Sebastian som var påverkad på någonting, någon substans hela tiden. Det var väldigt utmanande för att vi jobbade väldigt mycket med att det skulle vara subtilt. Ja, just det. För att det tycker jag är det mest realistiska. Och det var nog det svåra som jag hade mycket konversation med Per-Olav om hur man ska få fram det. Och speciellt så här vid middagar med Majas föräldrar och morfar och så här, då fick jag verkligen så här skuld över så här, gud, alltså så här kan jag inte bete mig framför vuxna.
Så det sampar allt. Ja, exakt. Och det var väldigt jobbigt. Men hur förbereder man sig för såna här scener då? Alltså för de här mentalt, för de här svåraste scenerna, pratar ni mycket med hur gjorde ni? Ja, alltså vi pratade väldigt mycket med varandra liksom innan, speciellt det som när vi gjorde tillsammans, att då var det väldigt mycket så här, kolla av hur känns det och hela det. Men sen så jag tycker också så här, eller jag vet inte, jag lyssnar på musik så väldigt mycket och så här går runt och sjunger låtar här och där. Sjöng också låtar i huvudet under så här scenerna som vi gjorde typ, och hade typ hittade ut så här lite så här mood. Okay. Så med det. Ja. Ja. Jag lyssnar också på musik. Ja. Men också vissa saker, jag är ganska, man kan förbereda sig, men sen är det som att nerven och känslorna sköter åt en också, tycker jag. Att man förbereder sig till en viss punkt, men sen är det så här, jag kommer bara gå runt och vara nervös nu, och då får man bara ta sig igenom det. Så att det har liksom sin gång mycket. Ja, för mig, jag brukar också alltid lyssna på musik, men det gjorde jag ingenting under den här inspelningen, för att på något sätt, min method var väl att bara vara jävligt tyst. Alltså för jag brukar vara lite all over the place, men jag kände att när jag spelade den här rollen så hjälpte det för mig att vara mycket mer inåt. Mm. Mycket mer tänkande och så här sammanbiten typ. För det kändes som att det ändå hjälpte mig att spela den här karaktären. Men på något sätt hur det kändes att spela de här scenerna kändes väldigt äkta, och det tog på en på det sättet. Och det tror jag att det är det som jag tror är bra med den här serien, att det ska inte kännas bra eller det ska inte kännas lugnt. Jag tycker att man ska bli berörd av det man spelar in, för då kommer man beröra andra. Ja, precis. Ja, men jag höll mig tyst. Så gott jag kunde. Ja. Och efter de här scenerna har vi nörat inne på lite grann, men då pratar man också ju. Med varandra. Ja, exakt. Ja. Det kändes viktigt att man stämmer av med varandra och så att man, men bara så att man är på samma plan. Och eftersom att det är så pass jag tycker också att det var skönt att med så här hela teamet också. Alla är så, det var så himla underbara människor liksom på plats, så att det kändes väldigt tryggt liksom. Verkligen, att kollade av hela tiden. Ja, det är viktigt. Ja, och det var också någonting som hjälpte väldigt mycket, att veta liksom att om det blir jobbigt eller om det blir för mycket så finns det människor runt omkring som jag känner mig väldigt trygg med. Nu när jag har gjort det här, och hur tänker ni nu hur har tänkt, alltså är ni oroliga för hur era fans ska reagera, hur tittarna ska reagera när de ser det här, eller har ni tänkt den tanken? Ja. Jag tror att mamma kommer ju, hon brukar alltid bli så här bara arg och sånt ändå. Nej. Hon kommer så det. Ja, nej, men så här, om det är så här typ hemska grejer eller någonting som händer, så blir hon ju väldigt så här bara, åh, hur mår du? Ja. Så bara, men det är en roll, det är lugnt. Så, det kan man ju också förstå, för man går in, det känns ju på riktigt. Ja, jag är också nervös för min mamma, för att jag har berättat mycket om vad liksom vad den här rollen är. Och hon som fortfarande kallar mig mammas gosepojke vill ju inte se hennes gosepojke göra något sånt. Så det är jag lite nervös för. Men samtidigt är jag också exalterad att se hennes ansiktsuttryck när hon ser det. Men samtidigt känner jag att i intervjuer och där andra tillfällen där jag kan visa vem jag är, så känner jag att jag speglar motsatsen förhoppningsvis. Och vad vill ni att tittarna ska ta med sig efter att ha sett Största av allt? Smärta och sorg. Oh. Bara. Nej. Nej. Nej, men jag tror att man säger ju någonting om var vi är idag. Verkligen. Och det finns ju i manuset och också i liksom Malins grundberättelse. Och det tycker jag är så häftigt, när man kan bli berörd och ta in någonting utan att bli skriven på näsan. Att det kan vara politiskt utan att det känns politiskt. Det tycker jag är det starkaste, och det tycker jag Störst av allt är liksom ett exempel på. Så och vad man än vill lära sig av det, men att man liksom man tar in det som berättas. Det är ju väldigt många känsliga scener i den här serien, i manuset och som ni har spelat. Varför tror ni det är viktigt att vi har behållit dem? Det är viktigt att inte skygga iväg från sånt heller, bara för att det är något som är känsligt. Nej. Utan det gäller ju att berätta, och jag tycker att det har gjorts på ett så bra sätt också. Att det lyfter de här känsliga frågorna, men på ett väldigt respektfullt sätt. Så det tycker jag är jätteviktigt att det finns kvar. Ja, och jag tycker det är verkligen något som jag är så glad över att vi har lyckats med. Liksom skådespelare, team, regissör, allting. Att jag kommer ihåg när vi spelade in i skolan och skjutningen, så frågade jag Per-Olav då, regissör, när han kom in i rummet. Hon såg bra ut.
Och då sa han, nej, det ser inte bra ut, utan det ser äkta ut. Mm. Och det tror jag verkligen det största av allt är. Mm. Att det, om man ska berätta, om man ska berätta en sån här historia och liksom måla upp såna här händelser, så kan det inte se bra ut, det måste se äkta ut. Mm. Och det är jag väldigt glad över att jag får till. Mm. Och hur tror ni det, att detta är Sveriges första original Netflix tv-series? Hur tror ni tittarna kommer känna och hur fett känns det? Det är så häftigt. Ja, det är sjukt. Men jag har inte velat tänka på det. För att när jag minns när vi skulle börja spela in och Perola bara, det här må visas i 200 länder sen. Så ni må göra ett gott jobb. Du. Jag bara, men snälla Perola, vad håller du på med? Alltså, så jag har bara förträngt no pressure. Jag har bara förträngt att någon ska se det fram till nu.